Chana, jag är vuxen mannen, klockan 2021. Jag gör min egna YouTube-kanal. Kanaler, ja, jag har rock. Nu ska jag köra en låt bara. Det bara en. Ja. Sen kommer morgon. Då ska jag köra sista låten på lördagslåt. Det är bra. Det ska vara lördags på dagen istället. Ja. Det är först artist och låt. Alla YouTube-vänner måste ni gilla videon, låt. Snäll. Ja, tack. Artisten heter Felix Hivid. Låten heter Ängel. Ja. Den här låten är perfekt för YouTube-kanal. Låt det här. Det är bra. Ja. Jo, jag glömde namn för er förra gången. Nu är Spotify-listan ska jag fortsätta med igen. Listan heter Våra egna visor, gamla låtar och nya lista. Ja. Avslutar vid här låten. Då ska du säga min nya prenumeranter och en del kommentarer också. Ja. Först den här låten, men innan Sebastian kommer då. Nu måste jag starta nu här låten. Tja, vänta. Nu kör vi. Yeah.
premiera med mig. Nu har jag 236 har jag. Ja. Det är så härligt. Jag var mycket glad när ni. Ja. Då kanske ni göra premiera till. Det ska vara 237 snäll. Vet du lite, jag måste täcka lite. 236. 237. Ja, just det. Jag kan ju ha minnen idag. Minnen jag prematter. Det är. Jag ska vara 237 snäll med mig. Då ska jag göra fortsätta med musiken, med studion, just det, och en till vloggare, och det också ska jag fortsätta med. Jag anar bara det. Och en till, skriva fina kommentarer, vänner, snäll. Ja, tack. Kommentarer till för det här YouTube-studion. Ni kan bara ni kan ska fixa snäll till mig. Ja, tack. Och en till. Skicka alla YouTube-enprimant vänner igen till mig. Ja, tack. Och en till. Om ni vill göra det här min hemsida snälla. Ja, tack. Och ni vet. Ja, jo. Den här videon, det här min videokanal, det är min världens bästa dröm YouTube-video här. Ja, det är bra. Här måste jag tänka på lite. Ja, våra vänner kanal och det kan göra premiera mycket här videon. Ja. Och en till. Tryck på tumme upp. Gilla här videon. Musiken. Låt. Snäll. Och en till. Ni är väldigt glada nu. Ni är premierar väldigt, väldigt mycket här nu idag. Just det. Då blir jag väldigt mycket, mycket överlycklig igen till er. Ja. Gör er premierar mycket kanal. Det ska vara 4000 eller... Eller ska 10 000 eller eller kanske till 1 000 primater. Ni kan ni får välja primater tak till mig. Ja. Ja, just det. Och ett till. Snart kommer flera primater här på studion. Som jag väntat
som jag är väldigt bra på YouTube här av videon, och jag är väldigt följt upp kommer det en bra video. Och ja, och ett till på lördag, på lördags låt på morgon, då ska jag säga då nya, det ska vara nya låtarna har kommit med på här nyaste, här för senaste ny låtar av Suki under 21 låtar imorgon på lördag. Ja, välkommen, kan man säga då, välkommen till nya låtarna har kommit på idag. Just det. Idag är 12 idag, november. Det är fredag idag. Ja, men inte det. Det kan man säga. Det står inte datum här. Jo, det är den 7 oktober. Säkerhetsvet. Där ska jag köra med lördags låtar på morgon, på morgonbitti på lördag. Ja, det är bra. Ja. Jo. Som jag har sagt. Som jag har sagt. Var det? Jag var det sagt om det. Ja. Vi ses i nästa låt video till på lördag. Lördags, nu kan man säga, lördags morgon. Det ska du köra. Det är bara sista låten för i morgon på lördagstället. Ja, det är bara det. Ja, jag ska säga förlakar på i lördag och söndag. Ja, jag gör bara det. Ja. Sen är det på måndag efter måndags arbetet, då ska jag YouTube-låtarna. Det ska jag köra. Det är bra. Ja. Och tisdag också. Ja. Snart är det december. Snart kommer. Jag har en lista för er. Det ska jag köra sen på. Det första här listan. Våra egna vision kan låta och nya lista först. Ja. Det sen efter listan är klart. Då ska jag köra då. Då är det. Jag släppte. Nytt. Det ska vara. Det ska vara då. Efter.
Men efter det här listan. Nu vet jag. Först det här listan. Det är klart nu. Sen kommer annat Spotify lista ska jag köra. Och min bästis Nils också köra. Jag var med där på listan sen. En ny lista. Jag var med där här. Och Nils är där också. Det vi ska köra, jag och Nils, det är släppte nytt jullåtar och blandat 2021, datum 12 november. Vi ska köra det här listan sen. Det är bra. Du Nils, då måste vi köra det här listan sen. Efter dina gillade låtar då. Det är bra. Ja. Det är bra. Jag kan också efter det här listan är klart, är det färdig snart. Då jag och Nils ska vi köra med det här listan. Ni får se det här jag har gjort. Listan. Jag som skapade nya listor här på här för YouTube kanal låta ska vi köra. Ni vill se den nya lista som jag skapade. Kolla. Det här. Här listan ska jag köra sen. Det är släppt en nytt jullåtar och blandat 2021 datum 12 november. Här. Det här ska vi köra. Det måste vi göra. Ja, det är bra. Vi ses nästa låt till på lördagsmorgon bitti. Ja. Efter har jag vaknat. Då. Tja. Ha det så kul. Mina alla älsklingar, YouTube-familjen, gänget. Puss med er och jag älskar er. Puss med er och ett till. Skriv Git Studio appen också snäll. Jag tackar. Och det också. Tja.